turbollen på att hitta in båda gångerna. Ja, gubbar. Det är ju två ribba in och en skitmål. Ja, men vi är bra kontringar de har också. Jo, men kolla här. Välkomna. Vi måste jobba. Rulla boll i backlinjen. Fall. Det är bara det vackra. Nej, det är ju jättebra. Det är ju det bästa vi gör i det här. Det måste jag. Och jävlar, jag tror att vi ska få så jävla långt av. Jo, fast jag tycker att både jag höll så låg väldigt lågt. Vi var inne. Ja, jag tycker jag har satt an. Ni är välkomna nu till backen. Är ni taget? Ja. Vi är på den här. Är ni taget? Ja. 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 Är ni taget?